Efter ett långt uppehåll så är vi nu på gång igen. Och den här gången så hade vi tänkt att vi skulle åka från Vittsjö, där vi är just nu, och till Eket som ligger ute vid E4, Örkelljunga. Sträcka på 4,5 mil cirka. Och vi hade tänkt vi lägger 4 dagar på det. Ta det lugnt och försiktigt. Det är helt som ett bra tag sedan vi var ute. Ja, det var det. Och ryggsäckarna väger ungefär som vanligt. Ja, jag behöver inte säga om det. Nej. Kör vi. Ja. Precis käkat pizza här inne på Vittsjö bar pizzeria. Men nu kör vi framåt. Andra bänksittningen. Första var efter 1 kilometer och det här nu har vi gått 3 ungefär. Vi får kolla. Peter checkar läget på det. Det är faktiskt vår första pinne på den här turen. Planen är ju att vi ska gå ungefär, det blir lite kortare än de 8 kilometerna vi börjar i Vittsjö. Så vi drar 1,5 kilometer från sträckan, så innebär 6,5 kilometer ungefär vi ska hinna med idag. Och nu har vi gått 3 då, så ja, kan stämma. Halvvägs ungefär. Vi har ju ingen panik någonstans, det blir mörkt. Nu är det den 28 oktober och det blir mörkt 5. Så att det börjar skymma någon gång vid 4:30. Så att vi har ju liksom ingen panik. Vi har ett par vandrare framför oss, har vi sett. De är inne och handlar på Ica. Ja, samtidigt som vi, och så har vi sett deras spår här, så det kan vara att de hinner för oss till Hörsjö. Det får vi se. Ja, nu ser jag här. Vi är där. Ja. Och så ligger vindskyddet där. Okej. Ja. Kan du minska ner den lite grann? Så man kan se jämföra avstånd. Det vi har gått och det... 1 kilometer är på. Var börjar vi? Nu börjar där upp. Och nu var vi där. Den blå pricken. Där. Okej. Ja. Det kan stämma med 3 kilometer ungefär. Och sen sitter på skalan här nere. Ja, vi har 4 kilometer kvar. Vi har gått 3 sötter på en höft. Ja, 4 ungefär. Ja. Vi tar det lite lugnt första dagen. Som sagt, det är ingen panik. Det är inte lönt att komma fram för tidigt. Ja, säg skål då. Skål. Skål. Det är inte lönt att komma fram för tidigt. Så att vi tar det lugnt. Nu säger temperaturen är runt 12 grader. Så, och det är vindstilla. Solen har varit framme ett tag, nu börjar det mula på sig igen. Och de har ju sagt att det ska komma en del regn de här dagarna. Men vi får se. Vi hade sån tur att precis när vi lämnade pizzerian i Vittsjö efter vår startpizza så slutade det regna. Och sen har det faktiskt varit uppehåll sen dess. Men vi har ju bara varit ute i
en timme och lite. 1 timme och 40 minuter kanske. Vi hade en rätt lång paus i början där vi lyckades gå fel. Som vanligt. Ja, erfarenheten hänger inte riktigt med oss. Det var ju ett tag sedan vi var ute. Så att vi missade en korsning, men det var ju inga... Vi kunde vika höger vid nästa korsning och så kom vi på leden, så att det var inga konstigheter. Det gick bra det också, men vi hade en liten kartläsningspaus där på en halvtimme ungefär. Så är det. Fan, det häller glaset. Ja, du. Så du ska ha in i andra benet också? Något slags. Det var ingen bra bänk. Kom vi ut i skogen. Kom vi in till det som vi en gång gick igenom, som vi kallade djungelgräset på den tiden. Det är det ju nu också, men inte lika högt. Slottsruinen i skogen. Nej, det står någonting där nere. Kan det ju vara, eftersom det ligger så gammal såg eller något. Här nere och titta. Ja. Hemmanet var Utsocknes frälse med baronen och majoren Axel Gyllenkrok på Björnstorp. Sågkvarn anlades för 100 år sedan. Så har vi kommit fram till Hårsjös vindskydd. Och ser man något folk. Verkar ganska dött. Klockan är nu 4:30. Det börjar skymma ju, så att vi har planering idag. Och de som var framför oss, den har inte stannat här i alla fall. Så att de slapp vi. Det har inte varit någon på flera dagar. Det är lite tändning kvar också. Bra. Så här ser det ut. Bord och grejer.
Nu ska vi vila lite tag. Så är vi igång. Fixat elden trots att allting är dyngsurt. Men vi har en granskog precis bakom så att det var ganska enkelt att få igång det hela. Nu ska vi bränna av lite tjockare pinnar hade vi tänkt. Peter han springer omkring ute i skogen här med lampan. Han hittar en stor stocken. Ja. Den kan vara bara ytfukt på den. Nej, det är bara ytfukt. Men det fokuserar kanske. Ja, här är Hörsjös vindskydd. Här har vi sovit gott. Nu är vi på gång. Klockan är 8:30 på morgonen. Vi fick till en bra eld igår så det var mysigt. Sen såg vi rätt så bra. Det har regnat halva natten. Och vi Peter, han är också vaken. Där är vi. Vi ska dit idag. 2 mil. Drygt. Vi får se om vi orkar. Annars orkar vi inte så stannar vi. Men vi börjar tidigt i alla fall så att det ska nog kunna lösa sig under dagen. Lite gråmulen dag idag. Det här är rätt fint i laxskogen. Bara den trillar av. Lite öppna landskap. Det har gått 2,5 cirka. Klockan är 4:09. Den går framåt. Fan. Solen kommer fram. Kör vi. Så är vi i Örkelljunga kommun. Nu ska vi leta lägerplats. Ja, har vi packat ihop på läget efter andra natten. Blåsigt i morse. Japp, så in i bomben. Det har blåst hela natten men vi låg ganska skyddat i alla fall i en granskog här. Så att vi klarade oss bra. Vi klarade oss jättetidigt för det blev mörkt. Vi kunde inte elda här för marken är inte gjord för att bygga en eld på. Så att det blev en liten halvtradig kväll igår och sen så men har vi sovit 12 timmar minst. Sen är vi i alla fall på gång. Vi har 6 kilometer till Lärkesholmen ungefär.
Det blir bra. Så det blir en kort och bra runda idag. Så nu har vi gått 1,5-2 kilometer från vår lilla lägerplats i skogen på väg mot Lärkesholmen. Så att vi kommer vara där klockan 12 kanske. Vi kan käka lunch där. Ska nog kunna lyckas med de här sista 4-5 kilometerna eller vad det nu är. Allting går bra i alla fall. Det regnar inte idag. Blåser i omgångar men väldigt lite så det är inte så farligt. Men vi kör vidare framåt. Ja, kvällens lilla eld. Det brinner fast bara riktigt. Ska vi ta den? Den är torr där uppe där. Ja, vänta lite ska jag bara ta den här lilla fotogrejen. Så, då är vi på gång igen. Sista lilla sträckningen och det blir upp till Åsjunga. Vi valde det istället för Örkelljunga här nu sista för vi ska ta en buss därifrån tillbaka till Vittsjö. Men vi har haft en bra kväll här som ni säkert såg med bra eld och allting. Och nu är det bara sista 4 kilometerna ungefär. Kör vi!